see you, I wonder it gon' be the last time. God morgon! Nu är vi i Madrid och vi har tagit tåget. Det gick otroligt snabbt, 300 km i timmen. Inte illa. Och nu så ska vi träffa de andra från Sverige som är från andra ställen i Spanien. Det ska bli kul. Jag är med Kevin och Sonja. Idag är jag influencer. Resan har gått bra. Jag känner mig jättetaggad på att vara i Madrid och bara njuta av staden. Och det känns kul när man är med så bra folk. Liksom. Det hade varit jobbigt om man inte hade känt någon. Så det känns jättebra. Vi kommer ha det skitbra. Så ni missar någonting att ni inte är här. Jag tyckte att Kevin sa det bra. Så resan gick förvånansvärt bra. Vi kom fram. Vi kom inte till Valencia. Nej, vi har tagit rätt håll. Och nu ska vi gå till de andra, till Valencia i Hona. Så det är väl det vi har att se för oss då. Men ni får hänga med hela helgen nu, så att... Nej, bra, ni får bra. Inte, det är förbjudet. Holding back these feelings, I wonder it gon' be the last time. Together, I can't let you slip away, get it together.